Vad ska jag nu då? Vi ska ha slime. Och vad behöver man till slimet då? Bikarbonat, hobbylim, raklådor, lintvätska och karamellfärg om man vill. Om man vill ha färg på den? Ja, och någonting att blanda med och blanda i. Härligt. Hur gör vi då? Men först häller man i lim. Så här. Hur mycket, pappa? Så där är det. Ja, ta lite till då. Nej, bra. Så. Och sen tar man raklådet. Okej. Och det är det Icas raklödder. Det billigaste skit som finns. Köp det. Inte för mycket raklödder va? Så där kanske? Ja. Så det blir fluffigt. Fluffigt. Jag blandar. Alltså vi får blanda. Så öppnar jag karamellfärgen. Pappa, du får hälla karamellfärg. Så det inte blir för mycket. Här lite då. För att det ska bli lite färg så häller vi lite karamellfärg. Det blir grönt slime. Så. Den ser nästan äckligt. Sen tar man i lite bikarbonat. Med en gaffel helst. Nej, med sked. Med sked. Ja, bra. Så det här är bikarbonat i lintvätska. Oh no! Den där ska man ta bort då. Så. Häll i mycket än för lite. För det formar som slime som fiskarna. Du måste ju ta allting på kanten också. Oj, det börjar bli slimigt här. Ta lite till här. Så allt följer med. Försök att ta allt. Så. Nu är det som slime. Här är slime nu. Alltså, får känna. Oj, se! Det här är slimet. Ganska Det blev bra, håll upp det. Det blir stretchigt. Får se hur det blir när det är klart då. Dra ut. Slime.